Välkommen till psalmmaraton. Idag är det psalm 180 till 189. Det är morgon, psalma, morgon, tema. Så det här är just. Sen kommer det afton och kväll. Och så känner ni säkert en skillnad, för då blir det moll och lite mer dystert. Men nu först, just och morgon stämning. Psalm 181. Nu är det morgon. Morgonsalm för denna gång är 182. Det är just när sakta. Och jag ser musik och massen. Hej, massen. Så det är nog en dansk. Jag känner inte till den. Men jag spelar igenom den en gång, för den är inte så jättebra kanske. Nej, den är inte. Stands through.
spelar den så snabbt som vi gjorde det, så passar det jättebra med texten. För det är långa fraser, så om inte vi gjorde det, då var det svårt för mig. Så tack för det, Minu. Under dagen, nästa tema, 183, som sorten förnämmer Guds välbehag. Vad betyder det, sorten? Alltså det man så. Du spelar den igenom. Sann för mig, 184, Jesus kär var mig när. Det är en sandell sann. Yeah.
Varsågod Milo. Tack då. Då fortsätter vi med psalm 185 och nu är vi inne på kvällspsalmerna. Och den här är en jättevacker psalm, men den är inte så där helt given i melodin, så vi gör så att vi spelar igenom den en gång. Nu tror jag ni hör att det är lite mer mörkt. Tonarten är moll. Psalm 186, och där finns två varianter av den, det vill säga två olika rytmiseringar av den. Men vi börjar med 186a. Är det en genomspelning? Ja, vi kan nog spela igenom den också. Thank you.
Sen har vi då B-varianten på samma nummer, 186B. Jag spelar igenom den. Så. Sen har vi en väldigt känd psalm.
Osvig, en fin, väldigt vacker psalm, 189, och det blir den sista psalmen. Tack för oss, säger vi. Ja. Och sen så ses vi nästa vecka. Ha det så gott.